Jag står just nu i mitt nyrenoverade badrum. I den här videon så ska jag ta er igenom alla steg som man behöver göra om man vill lägga mikrocement i sitt badrum. Det är faktiskt ganska lätt när man väl har satt igång. När man lägger mikrocement så är det ett antal steg man behöver gå igenom. Först är det en del förberedelser. Ni som har följt mina tidigare videos vet att det var kakel i det här badrummet och att jag förberedde det med ett fix under. Det är ett grundläggande steg om man vill lägga mikrocement på kakel för att dölja fogarna. Om ni inte har sett de videorna så kika gärna på dem. Du hittar dem på min YouTube-kanal. Mikrocement går att lägga på massa olika underlag inklusive plastmatta i badrummet, så läs mer på min hemsida om hur man förbereder de olika underlagen. Sen så ska underlaget primas för att få bättre vidhäftning av cementen. Sen så lägger man på mikrocementen. Som man sen slipar i 2 omgångar efter den har härdat. Och till sist så är det ytbehandling. Och sen är det i princip klart. Häng med och kolla på den här videon för att se hur man gör. Det finns 2 sorters primer, en A-primer och en K-primer. K-primern är den primer som används på alla underlag. Den har sand i sig och är lite tjockare som en målarfärg. Medan A-primer är väldigt viskösare och kan appliceras med roller eller en sån här lågtrycksspruta. A-primern applicerar man på sugande material. Om du till exempel ska göra en köksbänkskiva med MDF under så kan det vara bra att applicera A-primern. Nu är det dags för K-primern och den applicerar vi med roller och pensel. Så det är viktigt att vi skakar igenom hela sanden så att den blandar till sig. Och sen så applicerar vi först på väggarna och sen på golvet. Och vi applicerar alla hörn och kanter med penseln för att komma åt riktigt. Och det är viktigt att det kommer primer där. Och sen så rollar vi ut på väggarna. Och när vi kommer ner mot golvet så kör vi golvets kanter och ungefär en rollerbredd ut med penseln för att lättare kunna fortsätta sen med golvet då. Och det är viktigt att komma åt i alla hörn så att vi får sand överallt. Och ytterhörnen är också viktigt att vi kommer prima på. Och taket kan man ju maskera om man vill vara noggrannare med det. Men jag kommer ändå måla om det sen när jag är klar med badrummet. Så jag gick över alla områden med K-primern och såg till att det blev täckt överallt. Nu är hela badrummet primat, så där ska torka i 2-3 timmar innan man lägger på mikrocementen. Men jag kommer låta den torka över natten. Jag hoppar över till morgondagen. Jag ville lägga mikrocement i det här badrummet, så jag la timmar på att hitta ett företag som kunde erbjuda den bästa produkten till bäst pris. Och då hittade jag Design by Cement. Så jag kontaktade dem och tack vare er underbara tittare så valde de att göra ett samarbete med mig. Och förutom att Design by Cement har väldigt bra priser på sina produkter så är deras mikrocement miljövänligast av alla märken i Norden. Deras produkter är tillverkade i Sverige, i deras fabrik på Gotland och de har jättebra information på sin hemsida om hur man lägger mikrocement för nybörjare. Om ni använder den koden som kommer upp här på skärmen så kan ni få rabatt på ert paket med mikrocement. Om ni lägger en beställning så stödjer ni mig och mitt arbete och ni kan också få ett sånt här fint badrum. Nu har det blivit dags att lägga på första lagret. Och det första vi gör innan vi lägger på mikrocementet är att kolla så att det har kommit primer överallt. Speciellt på hörnerna är det viktigt att det har kommit sand så att mikrocementen fäster. Och vi börjar att lägga på mikrocement på de svåra, trånga utrymmena så att det inte fastnar och det torkar ifrån oss. Vi kommer börja med att lägga den här ytan. Och sen så kommer vi avvakta med att lägga kanterna och gå på en större vägg på andra sidan istället i badrummet. Och det gör vi för att vi vill att det här ska torka så att vi lättare kan möta kanterna sen utan att det blir märken i det första delen som vi har lagt. Så har vi våran hårda och våran mjuka spade. Den är hårdare och den är mjukare. Om man börjar lägga ut mikrocementen med den hårda spaden. Tar och jobbar in mikrocementet i väggen, trycker ut det. Och efter det så jämnar vi till med den mjuka. Det finns olika sätt att lägga ut det här på. Man kan antingen ta den hårda spaden och så lägger man med en 45-gradig vinkel och trycker ut det. Och gör ett tunt lager så att det skrapar varje gång man drar. Det kallas att man skrapspacklar. Eller så vinklar man ner den så mycket man kan utan att den går i och drar ut. Och då ska man dra så att det skrapar lite ibland men annars så ska den flyta på. Och det ska bli ungefär 2 mm tjockt lager. Och vi börjar på en yta som vi vet är gömd. För vi vet ju att det kommer sitta en badrumsspegel här. För att bli varma i kläderna och känna efter med produkten.
Jag har rört om den här burken med betongvispen på borrmaskinen. Och den här produkten sätter sig ganska snabbt i burken. Så att man får mjuka upp den lite. Det kan man göra med den här spaden. Eller om man gör det direkt på väggen. Och i början här så tog jag ganska mycket mikrocement på spaden, men det är bättre att ta lite mindre och jobba ut. Här ser ni då hur jag försöker vinkla ner spaden så mycket som möjligt mot underlaget för att lägga ett 2 mm tjockt lager. Ju mer man lägger, ju tröttare blir man i handen, så jag märkte att jag vinklade upp den omedvetet längre fram i läggningen. Men man ska i alla fall försöka att få så jämnt lager som möjligt. När vi drar så vill vi höra precis lite skrap bara. Det ska alltså vara en liten skrapning när man drar över det området som man har lagt cement på. Ute på sidorna så skrapar det mer såklart. Och här uppe i taket så trycker vi till cementen så att den går hela vägen ut. Och ett annat bra tips är att man ska lägga ut cementen i ojämna rörelser så att man inte drar åt samma håll hela tiden, för det kan lämna spår och synliga drag när cementen är klar. Sådär, nu har jag lagt ut första lagret med mikrocement, så nu ska vi ta den mjuka och så ska vi gå över området för att jämna till ytan så att den blir slät. Tyvärr fick jag inte med det på film här för kameran dog, men vi kommer släta ut andra väggar senare i videon. Det är också viktigt att man planerar läggningen. Jag har ju 3 burkar. Nu har jag lagt den första delen här. Och jag har tagit ganska mycket ur burken. Vilket betyder att jag har nog lagt lite för tjockt lager första delen. Så att jag ska försöka bli lite bättre och lägga lite tunnare nu andra delen. Så kan man ta ett mindre verktyg på de här ställena som är lite svåra att komma åt. Nu ska jag dela med mig av ett bra tips som jag fick lära mig den hårda vägen. Och det är att skydda golvet med någonting som till exempel plast eller papp. Alternativt att du plockar upp det som du spiller när du lägger väggarna. Du är troligtvis mindre sörlig än vad jag är när du lägger ditt mikrocement. Men jag tappade väldigt mycket klumpar när jag la på mina väggar. De som jag tappade från hög höjd, de fastnade i golvet. Jag försökte ta bort dem så gott jag kunde med spackelskrapa och sandpapper. Men det blev ändå lite rester kvar. Och det skulle påverka min läggning senare i videon. Men det kommer vi till om en stund. Nu är det dags att dra över ytan med den mjuka skrapan. Och då ser vi till att den är ren och fin. Och så vinklar vi ner. Så det är ett väldigt trevligt material att jobba med. Den här mjuka skrapan glider jättefint på ytan. Och jag vinklar ner den så mycket jag kan. Och drar med ojämna rörelser. När man jämnar ut cementen med den mjuka skrapan så hör man om det är lite för lite cement på något ställe. Och då är det bara att fylla på där. Jag upplevde att det var lättare att vinkla upp spaden när man skulle bättringsspackla för att få ett tunnare lager ovanpå det första. Nu har den första ytan fått stelna ytterligare. Som ni ser har den börjat bli lite ljus på vissa ställen. Så då kan vi gå över den med den här mjuka spaden ännu en gång. För att jämna till det ytterligare. Och sen fortsätter jag läggningen på den väggen som är längst ifrån det senaste området jag la. Nu har vi kommit ner till elementet. Och detta är ju den kluriga biten. Och element går det i regel att lossa från väggen, men jag misslyckades med det. Oavsett om jag hade lossat elementet så hade ändå rören här varit kvar. Och sen tar vi det pyttelilla verktyget och försöker få till en så bra yta som det går här bakom. Och det är samma teknik bakom elementet. Vi jobbar in en så snygg yta vi kan med det mindre spackelverktyget. Sen är det samma teknik som tidigare på väggen. Vi jobbar ut ett fint lager på ungefär 2 mm med den hårda skrapan och sen så går vi över alla ytor med den mjuka. Och i hörnerna här så försöker vi att trycka till så att vi får in produkt hela vägen in i kanten mot den andra väggen. Nu har vi kommit fram till den sista väggen och det är också här vi kommer möta ytterhörnen med den första delen som vi la. Och jag frågade er tittare i ett tidigare avsnitt om jag skulle behålla de runda kanterna här på ytterhörnen eller om jag skulle sätta en skyddslist, en spackelskyddslist för att få skarpa hörnen. Och med facit i hand så skulle jag ha satt en skyddslist, för precis som målaren Yoda kommenterade så är det väldigt svårt att få snygga runda hörn på de här ytterhörnen. Så om ni ska spackla runda hörn, sätt en skyddslist för under fixet. Då kommer ni slippa hålla på med det här svåra.
Ja, jag får lägga på en liten tjockare klick som vi ser här och så får vi försöka jämna till det sen med den mjuka spaden. Och när man har satt skyddslisterna så använder man en sån här ytterhörnslev som man drar rakt ner över hörnerna för att få snygga och jämna hörn. Det kan jag verkligen rekommendera att investera i om du ska lägga ytterhörn. Och innerhörnen som vi möter här kan vi göra snygga nu eftersom att den första väggen har härdat tillräckligt så att vi kan nudda med verktyget utan att det blir märken. Snart ska ni få se slutresultatet här inne. Men om du inte redan prenumererar på den här kanalen så blir jag så glad om du trycker på prenumerera och tumma upp det här klippet. Det kommer komma så mycket mer renovering här. Vi ska riva väggar och bygga kök. Så häng med på den här resan. Nu fortsätter videon. Nu är det dags att slipa. Det har gått 15 till 24 timmar från att jag la på mikrocementen. Och om man väntar 15 till 24 timmar så kan man använda sig av vanliga slippapper, sandpapprade rondeller. Om man däremot låter mikrocementen härda längre så finns det sådana här diamantpaddar som går att beställa på Design by Cements hemsida. Och de här kan man då vänta längre tid och låta mikrocementen härda hårdare. Vi börjar med att slipa på en yta som vi vet är dold bakom spegeln här. Och börjar mikrocementen att gryna sig så har den inte stelnat tillräckligt och då får vi avvakta och låta den härda lite längre. Men vi kör igång. Man använder mellan 80 och 120 i kornstorlek På de vanliga sandpapperrondellerna och de här diamantpaddarna har 200 och 100. Så första steget är att slipa och sen efter man har slipat så om man är nöjd med sin yta så ska man använda sig av slitna paddar för att polera ytan. Och det är då man får fram flammigheten i mikrocementen. Och när man slipar så är det att jobba lugnt och metodiskt och inte stressa igenom slipningen. För då kan det finnas en risk att man slipar igenom. Och det ska jag berätta mer om alldeles strax. De här diamantpadsen är väldigt bra. Alltså, de är mycket mer effektiva än sandpapperpadsen som sitter här på. Men de är också väldigt kraftfulla så man får vara försiktig. Jag kör med låg nivå, pendlar mellan 1 och 2 på excenterslipen och jobbar försiktigt med materialet. På ett ställe så har jag slipat igenom till fixet och det syns väldigt tydligt när det är den här ljusa cementen. Badrumsspegeln kommer täcka det området så det gör ingenting. Men var försiktig när du slipar för om du har en ljus cement som jag har så syns det väldigt tydligt när man kommer igenom. Om man skulle komma igenom. Det här kommer jag igenom lite igen. Men här kommer det sitta en kommod sen så att den kommer täcka det. Men man måste vara försiktig, inte trycka för hårt. Det är lätt att bli ivrig när man har slipat länge. Alla hörn och kanter slipar vi för hand för att undvika att slipa igenom. Det är ett väldigt viktigt steg så jobba försiktigt med en kloss istället för att köra med excenterslipen. Nu är jag nöjd med första slipningen här inne och innan jag polerar ytan med ett slitet sandpapper för att få upp flammigheten i mikrocementen så ska jag maskera hela rummet och måla taket. Man kan ju maskera taket innan man lägger mikrocement men i samband med att jag skar fogar i taket så blev det en del skador så jag bestämde mig för att måla om taket. Så att vi ska börja med att se till att hela taket är fritt från smuts och andra grejer som kommer ligga i vägen för färgen. Men jag sparar det sista steget med poleringen för att kunna just slipa upp ytan om det skulle komma lite färgstänk någonstans så kan man ta det. Lägger man på silen så kan det bli fula märken när man slipar efteråt så vi avvaktar med silen tills färgen är på plats. Så nu är det dags att polera väggarna och det gör vi med slitna vanliga sandpapper som jag använde sedan innan för att få upp flammigheten här. Så att jag kommer gå över de här mörka områdena som jag inte har slipat innan och så kommer vi köra på med hög hastighet på slipmaskinen för att bränna mikrocementen kan man säga. Så jag går över alla väggar med de här slitna sandpapperna och fokuserar på de mörka områdena för att få upp flammigheten. Nu har jag dammsugit och torkat av alla ytor här efter slipningen. Så nu ska vi på med sealer. Så sealern sluter ju upp porerna och så i mikrocementet. Och den är väldigt viktig för att ha ett vattenskydd på lång sikt. Och den här produkten stryker man på med mikrofiberduk. Och har man väggar som när man gör ett helt badrum så kan man använda sig av den här lågtryckssprutan. Och det ska vi göra. Här gäller det också att planera sin silning så att man inte slösar för mycket i början. Vi har ju lite lagningar som vi ska göra sen på ställen där det har spruckit lite. Men det avvaktar vi med till efter silningen. För annars så kan materialet suga upp fukten. Och det vill vi inte. Nu har det gått 2 timmar och det första lagret siler har torkat. Så
Nu är det dags för det sista lagret med siler. Den förra trasan som jag använde från Biltema var ett stort misstag. Den färgade av sig, lämnade färg ifrån sig. Billiga mikrofiberdukar som inte är tvättade får man akta sig för. Så nu har jag en ny mikrofiberduk och ska köra på lager nummer 2. Vi hoppas att inte Biltemas trasa har gjort någon skada. Och när vi stryker på lager nummer 2 så ska man hålla lite utkik om det är något ställe som blir mörkt snabbare. Då får man lägga på siler där en gång till sen för att det ska bli ett riktigt tätat skydd. Och här ser vi ett ställe då som blir mörkare lite snabbare. Nu är det bakom spegeln så att det kommer inte göra någonting, men det är sådana ställen man ska hålla lite uppkik över. Vi jobbar i ojämna rörelser med mikrofiberduken och sprider ut silen över alla ytor där vi har lagt cement. Den här lågtryckssprutan, när den fick lågt tryck så hade den en tendens att droppa på golvet. Så håll koll på det och torka av direkt om det droppar när du lägger på med lågtrycksspruta, för det kan lämna märken i cementen. Silen bygger inte en film utan sugs in i materialet, så att den här går att applicera vid olika tillfällen utan att det blir ett lager på lager. För att få ett fullt fungerande fläckskydd i badrummet så behandlar man ytan med mikrocementolja. Den applicerar man i polerande rörelser med en mikrofiberduk och den kan med fördel appliceras senare när silen och cementen har fått härda tillräckligt. Men som tidigast efter att silen har torkat. Och du kan läsa mer om olika fläckskydd till olika underlag och material på flippa.nu. Där kommer jag samla all information. Nu ska det här få torka och sen ska vi laga sprickan som har blivit i golvet. Sen kan vi sätta in inredningen. Eftersom att det låg lite spill här på golvet så sög den ut fukt ur mikrocementen när jag la på den. Så det blev en liten spricka här. Men den går att laga i efterhand. När man ska laga någonting i mikrocement så tar man sin burk som har varit öppnad ett litet tag och tar ut en bit av cementen som är hård. En sån här bit. Och sen så suddar man in det i sprickan. Trycker till. Och sen så skrapar man upp det som blir över. Sådär. Och sen så kommer det få stelna och så silar man det och så kommer det försvinna. Här är då en liten glipa som har blivit mellan golv och vägg. Då tar vi en liten klump så här och så drar vi försiktigt, suddar in i sprickan och sen så trycker vi försiktigt till den så. Vi väntar minst 6 timmar på att våra lagningar ska torka och när de har gjort det så slipar vi försiktigt där vi har lagat och sen så silar vi på nytt. Men under tiden så kan vi göra det som kallas för vattentestet. Och det gör man för att kolla så att man har tillräckligt med siler överallt i badrummet. Då tar man en blöt trasa och så drar man över mikrocementen. Och om den blir mörk snabbt, då behöver man lägga mer siler där. Ja, vi ser ju att den blir lite mörkare här. Men inte så snabbt. Men jag kommer ändå sila en gång till här i duschutrymmet. För det är här det kommer vara mest belastning på mikrocementen med vatten. Och jag slarvar med det första gången, men använd handskar när ni lägger på siler. Och sen är det bara att dutta på siler på alla områden där man lagar det. Och de här lagningarna blir nästan helt osynliga, vilket är väldigt bra. Nu har vi gått igenom alla steg som behöver göras för att lägga mikrocement i badrummet. Kika gärna på flippa.nu och på Design by Cements hemsida för att läsa mer om läggning och olika tips och tricks. Du hittar alla länkar i beskrivningen här under videon. Kommentera gärna också nedanför vad du tycker om slutresultatet. Nu går vi till the final review.
Som jag sa tidigare så får du rabatt nu på Design by Cement om du använder den här koden. Så gå in och kika på deras hemsida. Jag har monterat ramen för långt ner.